this was a defining game that the whole world were watching. Yeah, the hand of one of the sport's biggest names is likely to rank up there with the economy as one of the biggest talking points of 2009. It was inevitable that Pelé would be asked about that dark night in Paris. And I'll certainly advise the Minister for Sport that this matter was raised on the floor of the House. En höstkväll i Paris gjorde den här mannen ett misstag som skulle få enorma konsekvenser för en hel nation och en hel fotbollsvärld. How can it happen then the world, all the world, and through television, where are the cameras? The referee for me has shown his incompetence. I believe he's incompetent or dishonest. So I prefer that he's not competent. So a bad call by the referee, and the Irish feel, rightly so, they were robbed. I januari 2009 anställde Svenska fotbollförbundet för första gången någonsin 5 domare på heltid. Ner här Martin, ner vänster. En av dem var Martin Hansson, Sveriges högst rankade fotbollsdomare. Första vänster, rakt fram. Martin hade sedan länge haft en dröm och en vision om att döma ett VM-slutspel. Med ett år kvar till VM i Sydafrika började jag följa Martin för att söka svar på vad som driver en före detta brandman och småbarnspappa att döma fotboll på den här nivån. Det blev det mest dramatiska året i Martins liv. Det är det svenska domarmisstag som har fått störst konsekvenser, i alla fall sedan 1994, eller kanske till och med 1986. Besvikna var man väl lika mycket för, men det kostade inte lika mycket. Martin är nummer 1 i Sverige. Han är en av världens bästa domare. Vilket innebär att han också får mest publicitet i media. Och han också får mest kritik när situationen inträffar. Vi kommer inte förbi den. Kör vi upp på trottoar. Hallå. Han har kört mot avspärrningen här. Han skulle vilja beslagta ett körkort. Vi ska döma matchen. Kan vi snekla oss in här borta, eller? Ja, ni får göra så gott ni kan. Ja, tack för det. Mycket tipset. Folk. Ja, härligt. Lycka till igen. Ja, hej. Hej. Domarna. Vi ska då, hej. Vi ska rakt igenom. Ja, vi hjälper dig. Ja. Ni två bilar. Vägen mot VM inleddes med matchen AIK Halmstad på Råsunda. Det är skönt att det drar igång. Äntligen drar det igång alltså. Ja. Jag tänkte det på sista träningen nu, att på vintern så kan man ha 20-25 träningar framför sig utan att det är matchdags. Nu sista träningen, då hade jag bara en träning kvar, sen äntligen var det dags för en match här i Sverige också då. Okej. Är du med på det? Ja, det går på. Vad är det för skäl? Ja, det är säkerhetsskäl. För att vi är väldigt irriterat på utsidan på norra. Och polisen tyckte också det. Det är Henrik Kock som ringer mig. Alltså säkerhetsskäl. Ja, just det. Men hämta Halmstad och AIK och stanna. Så alltså, kan vi snacka med dem. Massor. Tjena, Martin. Hej. Och Henrik Kock, som är säkerhetsskäl på AIK, ringde och bad att polisen ville också att vi skulle hålla matchen 5 minuter. På grund av att det är väldigt mycket folk utanför. Det är väldigt stort tryck och det är irritation. Okej.
Vår syn på det hela är att kan vi förebygga lite grusel och hålla de här 5 minuterna? Det är skitbra. Vi kör på det. Ja, det är jättebra. Ni får hålla överens. Jättebra. Vi kommer inte avgöra. Martin växte upp och bor på en gård utanför Holmsjö i norra Blekinge. Livet i byn hjälper honom att klara pressen, hålla mentalt fokus och framförallt behålla harmonin. Herr pappa. Ja, just det. Nu, jag missade tåget här med 1 minut för det var en massa trafikkaos här i Stockholm. Men du, jag ringer om några minuter så att jag tar reda på när nästa tåg går. Ja, det var. Hej. Efter 12 års förhållande och 2 barn hade det hösten 2008 tagit slut med Martin sambo. Jag fick ju välja alltså familj, fotboll eller jobb. Den stora byggstenen som fanns ju inte där. Han bodde nu ensam på gården och varannan vecka hade han hand om sönerna. Alltså det var ju fotbollen. I första hand liksom, där blir det match och där blir det match med kort varsel. Och då hade vi tänkt att göra någonting annat och då fick det stryka på foten. Så det, där har man verkligen i normala sidosatt familjen helt klart. När man dömer fotbollen när man är på den här nivån, då är det fotbollen som styr ens liv. Inget snack, utan så är det. Alltså först skriver man in i almanackan när man ska döma. Och när man ska gå kurs och när man ska testa och grejer. Och sen så kan man, alltså de som nu har ett annat jobb också bredvid, sen får man ju in det, vilka arbetstider man har. Och sen, i tredje hand så kommer familjen och tiden för dem, alltså helt klart. 2008, det är mitt sämsta domarår någonsin kan jag säga då, för jag var så enormt pressad då. Jag ville prestera inom fotbollen, jag ville prestera inom jobbet och jag ville prestera när jag var hemma hos familjen då. Och det är 3 stycken för stora bitar då som inte går att jämka ihop. Tanken fanns ju där helt klart. Att det inte är värt att hålla på om det ska vara så här då. Ja, det är väl tävlingsinstinkten man har och verkligen vilja nå så långt man kunde och då vet man, vill man framåt och vill man uppåt, då går det inte och då måste man satsa fullt ut. Och det är väl här som kittlade då, se hur långt man kunde komma och kanske då som det visar sig på slutet se en möjlighet att få det på heltid då. När Martin gör en bra match märks han inte alls, men gör han minsta misstag blir han hånad och hatad och även hotad. Martins mor visade pärmar med tidningsklipp ur sonens 20-åriga karriär. Jag är ju dum nog att läsa ganska mycket som skrivs om honom och så här. Och ja, det är blandade känslor att han är uppe på den nivån och att så många har synpunkter. Vad är det som känns jobbigast? Ja, det är ju när han får de rena, alltså när de skriver att om jag möter honom på gatan så kommer jag mörda honom.
Alltså läsa det som mamma, det är fruktansvärt. Och jag tror inte att de som uttalar sig på det sättet vare sig kan någonting om fotboll eller har någon känsla för att det finns folk runt omkring. Det finns anhöriga, det finns kompisar. Alla är liksom, alla berörs av det. Trots lugnet i Lilla Holmsjö hörde jag från bybor och grannar att det inte var ovanligt med journalister som kom och jagade Martin. Det knackade på dörren och jag fick för mig, det var mitt barnbarn som kom ju, för det var i samma storlek och klädsel och så, va? Och då skulle han ju höra, och vilket förhållande jag hade till dig ju. Jag sa, det jag möter han ut på vägen och vi hejar, sa jag. Jag vill inte upplysa han om dig inte, och jag tänkte på dina små pojkar och det är ju. Och det är samling klockan 17:30 i Bredasjön då. De var ju här och jagade han. Ifrån, ja, vilken match var det när han dömde fel och var här och jagade honom? Men var inte då de han dömde bort ett mål? Jo, det var någonting. Och det var väl engelsmän som var här. De var ju där hemma hos han med. Men han var ju inte i landet. Nej. Nej. Och då sökte de upp hans föräldrar. Jag vet inte om de försökte få reda på var han var genom dem eller, ja. Men han är ju en i byn här med oss allihopa, så att vi tar hand om honom och är rädd om honom. Hur känns det? Martin är här nu, vi ska spela fotboll. Det är jävligt strångt att kunna liksom styra så många människor, va? Och bara ha publiken runt sig. Va? Så det är ju... Det är mycket press. Ja, för fan. Jag skulle inte vilja utsätta mig för det. Aldrig i livet. Det blev ju den 5000 kronor av en tv-station. Om jag gick upp och filmade här uppe. Hos Martin och filmade hans hus. Jag får 5000 spänn. Men det var inte bara media som var ute efter Martin. Han hade hotats av flera anonyma röster. Och när Martin levde ihop med barnens mor drabbades hela familjen av domaryrkets baksidor. Sista åren så har det ju accelererat väldigt. Och vid något tillfälle så fick de ju alltså åka iväg hela familjen. På okänd ort, ja. För att, ja, då var hoten allvarliga, verkligen. Och vi visste inte var de var. Vi visste, vi hade bara kontakt med dem via mobiltelefon, men vi visste inte var de befann sig någonstans. Då. Och det var en hel vecka. Men då var det liten. Alltså, döma fotboll är all ära, men uppfostra barn, det är ju en större utmaning. Dömer man fotboll så finns det en regelbok som man ska följa då. Det finns ingen regelbok i barnuppfostran. I slutet av juni nådde Martin sin hittills största framgång som fotbollsdomare. Han dömde finalen i för-VM, Confederations Cup, mellan USA och Brasilien i Johannesburg. Det var nu drygt 10 månader kvar till VM. Jag tror att jag stärkte mina chanser här efter den här Confederations Cup-turneringen här, det tror jag. Men sen är det fler matcher som ska dömas på vägen fram. Det kan faktiskt räcka att jag gör ett avgörande misstag
i något av VM-kvalen till exempel framöver här, så är man borta. Så det är de små marginalerna man lever med som domare då. Och det är väl det som är den roliga utmaningen i det också, att hela tiden försöka och lyckas. Vad skulle ett sånt misstag kunna vara? Ja, alltså det kommer ju viktiga matcher här där en enskild match hänger på om laget ska ta sig till VM eller inte då. Och det är klart att jag som domare då ett allvarligt misstag, så ska ju i princip inte jag heller vara i VM sen då, om det kanske plockar bort det ena laget från kvalgruppens första plats då. Det är ju faktiskt de bästa domarna som ska vara och döma till VM. Det är ju mycket beslutsamhet i Martin. Men sen har han någonting som inte alla ser, som inte håller på just med domarskap. Han är väldigt mycket förebyggande på plan. Redan så han kommer till arenan. Umgänget med spelarna. Hur han liksom, när spelet håller på med någonting annat och så här. Så är Martin där och tillrättavisar och sånt. Utan att det syns kanske, och det händer någonting annat just då. Och det här, det är en viktig del. Och många gånger får Martin då en lugn match. Sen har ju Martin då ett mod, som jag sa då. Och om man ska då hitta någonting av det som kan bli fel ibland, då kanske det har blivit övermod ibland då, att liksom vissa saker som man kanske kan hantera på olika sätt. Och det är väl den sista delen som behövs i Martins utveckling. Fotbollen ska ju riva upp känslor, det är ju det som är meningen, man ska diskutera. Sen så måste man ju känna var gränsen är. Dömer man match där det inte är någon publik eller någonting sånt där, det vill man ju inte göra. Utan man vill ju ha det här känslosamma. Alltså. Hur känner du om du genomför en riktigt bra match? Det är en kombination där, så man känner en större lyckokänsla än man gjorde när man spelade och vann faktiskt. För här är det mer beroende av vi i det här lilla teamet av fyra. Presterade, och när man spelade så var man ju ändå 11 stycken då, men det är ju precis den känslan man strävar så hårt efter, att kunna känna efter en match att idag satte vi och lyckats att leda det här så att alla är nöjda. Att använda sig av videokameror som i andra sporter för att ge stöd åt domarna är inget alternativ om man lyssnar till domarna själva. Fotbollens tradition är allt för stark och attityden är att matcherna ska flytta på utan avbrott. När publiken blir så, kan jag säga, upprörd över domslut, och hur påverkar det dig som domare? Känner att det märks? Man blir nästan lite triggad av det och försöka och alltså löpa ännu bättre, vara med ännu mer i situationer och verkligen göra rätt. Jag tror, tänker man så här, att nu ska jag stå emot dem, alltså då tippar det nog över om man bedömer annorlunda. Utan det som lockar mig är att göra rätt i så många situationer som möjligt, som man blir alltså lite triggad av det, kan jag säga. Super. Matchen står på. Här kommer han hem efter skandalmatchen. Under flera år har Martin varit mer eller mindre förföljd i både artiklar och krönikor. Han är mycket skeptisk till kvällspressens granskning av domarnas insatser. Hej. Hej. Nej, jag har inga kommentarer till er. Någonting kan du... Nej, jag gör inga uttalanden. Hur kommer det sig att du inte träder? Nej. Ni representerar så himla dålig journalistik, tycker jag. Och sen så, allting nästan man uttalar sig om, så blir det... Man blir felciterad och så här. Så jag avstår vänligen, men bestämt. Okej, du vet inte om vi kommer att fråga om någonting. Nej, men det blir så dåligt i slutändan då. Så jag kör på det.
hade varit ett lysande år för Martin så här långt. Han hade varit i det närmsta felfri, både i Sverige och internationellt. VM i Sydafrika kändes närmare än någonsin. VM, det är en vision för mig att få döma till VM. Det är en stor vision. Mitt mål är ju att döma Champions League varje år. Alltså det blir jag väldigt besviken om jag inte har varit så bra så att jag får göra då. Sen kan man vara skadad och annat också. Då. Men min vision att döma VM, nu ser det väl ut som så att det är några internationella matcher kvar i år då, som jag måste fixa på ett okej sätt. Och jag får inte göra några stora avgörande misstag, alltså hamna i fokus på ett negativt sätt. Men så kom den där mörka onsdagen i Paris den 18 november. Drömmen om VM hade raserats inom loppet av några få sekunder. Det är det svenska domarmisstag som har fått störst konsekvenser i alla fall sedan 1994, förmodligen sedan 1990 eller kanske till och med 1986. Man måste kunna kritisera en domares insats när den har varit mindre bra. För gör man inte det på sakliga grunder, då hamnar man i den här situationen när folket ute i stugorna sitter och säger att vi ser ju att domaren i det här fallet var oduglig. Vi ser ju att han påverkar eller till och med avgör matchen. Varför kritiseras han inte för det? Och det tror jag faktiskt skulle leda till ett ännu större domarförakt. Det är precis som det är för en fotbollsspelare, att det är en ofantlig skillnad på att göra ett gravt misstag i en serielångsmatch som ändå slutar 1-1 jämfört med att göra ett gravt misstag i en avgörande kvalmatch när en VM-plats står på spel. Mm. Det är liksom, det får ju helt olika konsekvenser. Den franske spelaren Henri tog bollen med handen och fuskade på så vis Frankrike till VM. Varken Martin eller någon av de andra domarna såg situationen. Direkt efter matchen lyckades Martin fly från den samlade världspressen. Frankrike var nu kvalificerat, men Martins VM-dröm kändes längre bort än någonsin. På morgonen dagen efter hörde Martin av sig till mig. Vi sitter och tittar på de här situationerna. Vi ser den hur många gånger som helst. Och liksom, vad vi kunde gjort annorlunda, kunde vi ha sett den, var skulle man ha stått och så här. Men kommer fram till att i princip enda stället så hade man fått stå bakom mål. Och där står man inte som domare. Då. Så, när så många spelare samtidigt protesterar som de gjorde i matchen så förstår man nästan att det är någonting som är galet. Alltså. Mm. Sen kan det ju vara att bollen har tagit på handen men det i alla fall inte skulle bestraffas till exempel då. Mm. Men vi kom in och det var i omklädningsrummet, vi kramade om varandra då, men det var liksom inte som vanligt det här, för vi kände ju att vi hade fått det mest annat med oss då, men just denna situationen som är så enormt avgörande, då blir man ju fundersam alltså. Mm. Och det kom ingenting på någon telefon, ingen sms, och domarobservatören Hugh Dallas från Skottland, han dök inte heller upp då, va? Så vi började nästan förstå då att något var vajsing i det då, så kom väl han in efter 15 minuter eller sådär, så sa han, tyngsta gången under hela mitt liv som observatör, så är det de tyngsta stegen någonsin jag tar in i domarens omklädningsrum. Ni var enorma, sa han, ni fick med allting, men sa han, det är handboll alltså, det är ju avgörande då. Och då blir man ju helt förkrossad. Alltså man tycker man har sprungit där i 90 minuter plus förlängning och liksom alltihop, man har lagt ner på träning och sådär. Så känns allt meningslöst. Alltså då tänker man, fan, man kanske inte är min grej i alla fall då. Och döma fotboll då. Mitt namn kommer ju alltid att förknippas med Henri's hands när Frankrike gick till VM 2010. Så är det. Det är precis som, alltså, eftersom han ligger på den nivån nu, så tror man att han ska vara totalt felfri. Och det går ju inte. Jag menar, det är ju ingen människa kan vara felfri. Under den kallaste vintern på länge svävade Martin i ovisshet.
Veckorna gick och det var tyst från FIFA, det internationella fotbollsförbundet, angående uttagningen till VM. I feel the biggest anger for me is that we are still in 2009 sitting here where 2 billion people see what happened and one guy doesn't see it and you cannot help him. Spelaren Henri erkände att han tagit bollen med handen och bad hela Irland om ursäkt. Martin befann sig i den position som FIFA bestämt och kunde inte se Henri. FIFA försvarade därför motvilligt Martins insats i Paris. Det irländska folket kände sig fortfarande bestulna på en VM-plats och fotbollsfans världen över var långt ifrån förlåtande. På internet kan man sedan flera år hitta sociala nätverk med tusentals medlemmar där den enda gemensamma nämnaren är att hata fotbollsdomaren Martin Hansson. Men så en dag i mars 2010 kom det dokument från FIFA som Martin bävat för. Då hade det kommit vilka som var uttagna. Det var Bosaka, De Blecker, sen var det Bokstavsson. Och så tänkte jag, nu måste det vara Hansson, annars är man inte med då. Alltså. Så skollade ner lite till och där stod Hansson då. Då blev det champagne. FIFA hade tittat på helheten i Martins domargärning istället för ett enskilt misstag. Nu återstod ett avgörande löptest i Zürich. Man kanske har egentligen max 2 chanser i sitt liv att kunna få vara med om ett VM. Alltså jag var så duktigt nervös innan lövtesten så jag sov knappt natten innan. Alltså helt barnsligt. Jag kan döma precis vilken match som helst i världen. Det rör man inte i ryggen. Men när det är lövtest då är det. Och sen speciellt denna gången när så enormt mycket står på spel också då. När man börjat mållinjen där. Alltså jävla härlig känsla. Alltså fantastiskt. Veckorna före VM beslutade sig den europeiska fotbollsunionen UEFA för första gången någonsin att införa 2 extra domare bakom målen i Champions League och i EM-kvalet. Den främsta orsaken tros vara Martins ödesdigra match Frankrike-Irland i november 2009. Martin var nu officiellt uttagen att åka till Sydafrika. Hans dröm och vision var på god väg att gå i uppfyllelse trots den avgörande missen i Paris. Men var det verkligen värt det?